Ja, ska vi ta en titt på spelplanen som den ser ut i nuläget då? Du har ju teleporterats ner till Atlantic City, Atlantic Empire. Det du ser framför dig är alltså en borg lite längre bort. Rakt fram ser du lite skog och bortom där ser du lite ruiner där det lurar lite otäcka saker. Och vi har även en första fiende som visat sig som är en tokig ors. En fortified ors. Ja, han är påpälsad med diverse skydd. Sitter bakom en liten sån, ett litet stenröse och skriker bara. Det är väl så man får... Sprider dålig stämning i Atlantic... Atlantic City. Men här då, till öst så har du också en trevlig gruva. Den ser ju onekligen inbjudande ut. Mm. Och så en liten by lite längre bort då, som luktar nybakat bröd och nyslaget hö. Mm. Precis, den måste ju... Det är alldeles för trevligt där. Jag känner att man vill... Dit vill man gå och se vad det är som är så bra. Egentligen. Men jag är ju väldigt nyfiken på den här borgen. Jag har aldrig fått se vad som är i borgar i det här spelet. Eller keeps. Mm, precis, för det är inte de här mäktiga... Nej. Feta... Super... Platserna. Exakt. Som är tredimensionella till och med. Så mäktiga är de. Ja, så att de behöver en extra dimension. Ja. Nej, utan det är en liten borg. Ja. Och där kan man ju, om jag har förstått saken rätt... Kastell. Ett kastell? Så jag kan alltså gå dit och... Kivas lite. Kivas lite. Sparka folk, skrevet. Eller ta över den, skulle man kunna säga. Bara kräva det som är mitt. Precis. Du är ändå en mage, utsänd mage knight. Ja. Det bara ge mig nyckeln, liksom. Nyckelklard. Klar stuga. Precis, du är i drottningens tjänst. Fast det är jag ju inte längre. Jag har varit i drottningens tjänst. Jag känner drottningen. Det är ingen som vet riktigt. Inte ens du. Inte ens jag. Jo. Ja. Då går jag hit med mitt vanliga marchkort bara. Move 2. Bold. Då vänder jag den bara. Mm. Och här är... Bleka människor. Ja. Som är ganska... Anemiska... Ett anemiskt gäng. De har fyra i försvar. Fist. Ja, och i fist. Och det här är vad jag får då. Tre stycken snäpp hoppar upp här på fame-tracken. Det är inte omöjligt. Fan Emil, ska du inte ta tillbaka vad som inte är ditt? Jo, det känns väl bra. Jag har ju sådana här lökiga kort bara. Ja, så jag skulle säga... Go for it. Nej, skulle jag inte säga. Ja, men det är ju jävla Archer som lurar där på fästningen. Försök inte ens, Emil, alltså. Nej, men då har jag sett hur det ser ut där. Ja. Och... Bredvid den här keepen så är det alltså en gammal ruin där med ett altare. Så att om du kan hosta upp 3 stycken röda kristaller så kan du klättra 7 stycken XP. Det är ju vansinnigt mycket. Plus att jag får en extra för att det är blitz omgång. Det är bra. Det är 2 levels. Mm, det är bra. Är det något som du kan frammana? Jag kan ju mana dra om jag vill. Men jag kan ju börja göra det. Ja, precis. Du kan ju börja så fröet inför det där. Precis. Men jag gör det. Så då spelar jag mana draw. Så då använder jag den här guldiga. Plopp. För att ändra 2 tärningar till en färg som jag tycker är behaglig. Och det blir röd då, såklart. Nu. Då är jag klar. Då äntrar Krang portalen här. Jag lämnar dig där med den här bågskyttargänget och altaret. Och sen så går jag går mot Bullybyn. det var vänt av dig. Ja, ja men jag litar att du kommer sköta den västra flanken. Ja, ja men det kan vi kan dela upp landet redan nu. Rida ett streck. Så att jag väljer att spela mitt superkort som jag hade tur och fick. Som är Savage Harvesting. Alltså någon slags primitivt nyttjande av den här manakraften. Jag laddar den med en grön tärning från The Source. Och då kan jag alltså gå 4 steg. Och för varje steg som jag förflyttar mig så kan jag slänga ett kort och få en kristall för det. Oh.
Jävlar. Av en, då är det den färgen. Den färgen? Ja. Jag vet inte, jag tänker att det kan kanske vara bra for laters. Ja, absolut. Älskar att äga. Kort och kristall. Du sa det. Ja. Och sen så styr vi kosan mot Bullerbyn här borta. Badup. Och då slänger jag väl ett kort här. Jag slänger en fjäsiga heal-kortet där. Ja, heal. Löjligt. Och då får jag en grön kristall. Oh, skimrandes kommer till min ryggsäck med mana. Vad härligt. Men det här är två steg, va? Två steg. Och så får jag ta två till då. Den här kraften gäller alltså varje gång jag förflyttar mig under hela naturen. Så att jag skulle kunna spela andra kort och bara gå som en galning och bara hamstra kristaller. Åh, herregud. Nu är de här korten förstås också rätt bra. Liksom. Så att jag vet inte om det är ett bra utbyte. Alltså, kristallerna är... De är fina i alla fall. Ja, men du brukar inte göra så mycket med dem. Det är ju klart det är bra att samla på sig, men ifall du sakar i hela handen. Jag tänker att jag börjar ganska aggressivt nu. Mm. Och samlar på mig kristaller, bränner kort. Och sen så saktar jag ner, njuter av mina resurser. Ja, ja, ja. Nej, men absolut, absolut. Det är ju dyrare att gå i den här bergsträngen, så jag måste hosta upp en extra moment. Det känns där kul, kan jag tycka. Men du får ju något fint här, får du inte igen. Du får ju, där får du också en grön kristall till. Ja, och så pitsar jag in ett, två moment point till, så att jag får gå till den här sköna gruvan. Och då, om jag slutar min tur där, så får jag alltså en sån här kristall. Så att jag slutar min tur, tar den till kristall. Jag har blivit kristall... Kristallhärjan. Prinsen. Kristallprinsen. Du har ben där som en mantel också. Ah, jävligt suspekt. Fyr. Bra att det går åt olika håll. Och så drar jag tillbaka min hand här. Just det. Och nu är det Jimmys tur. En. Två. Tre. Ingen färg som Jimmy gillar. Nej, inte i slutet i alla fall. Han får gå och gå. Mm. Ja, men han lugnat ner sig lite nu. Det är ju skött alltså ändå, kan man ju säga. Jo, men precis. Vi har ju inte kommit så långt. Jag står mest och stampar i höj. Jag spelar den här. Med den blå. Då får jag en crystal. Vilken färg som helst. Det är allt jag får göra. Igen. Jag kristalliserar och avgår och slår en svart. Varsågod. Jag bjuder på den. Och svart är ju good for nothing nu på dagen. Dessvärre. Men, ungefär som jag tillfället. Ja, men snart släpper det, vet du. Snart har du de där 7 poängen. Mm. Jag har dragit mitt kort här och kolla på. Jag tror att jag prasslar. En Werther. Sponsorkola. Ja. Om någon från Werther ser det här så... give us a pling. Ja. Big fans. Big fans av Werther och Fell. Är det det? Är det så du lever ditt liv? Ja. Jag undrar om de har något med varandra att göra. Skulle inte förvåna mig. Nej, nej. Det här är The Candidate Power Felt Brain. Nu ska jag kunna gå till stan och skärma folk och liksom, gå med mig? Det kan bli. Har du sett mig, Emil? Har du sett? Men jag tror inte de dömer lika hårt som du. Nej. Som du gör. Fast det är en jävla massa dödskallar. Alltså. Mm. Mer än vad det är i... typ alla Warhammer-spel. Nu är det dags för Krang att gå. Mm, nu. Han har fått nys om en ors som plågar bygden här borta. Så att han med raska steg rasslar han dit. Mot två. Och sen så inleder han en batalj med den här ors-skummisen. Och han är alltså fortified, så att jag kan inte... rå på honom med någon slags ranged attack, utan jag behöver någon slags siege attack, och det har jag såklart inte. Så att jag behöver blocka hans attack mot mig som är på 3. Det är väl inga problem. Jag får köra fram en sån där rackare, och sen så får jag ta och saka ett kort. För att komma upp i 3. Yes. Och sen så använder jag min
röda attackkort här med attack 4 om jag tar och guldmanar kortet här för att ta fram en 4. Bling it well up, gör du. Och nu är bygden fri från den här plågoanden. Ja, gud vad härligt. De hyllar mig och jag stiger i reputation. Ja, just det. Vilket inte är sån jättestor skillnad, men kanske framöver kommer jag bli mer och mer poppis. Ja, men du får en gratis hot. Alltså om du går hit och ska influera folk, då blir man ju av med en reputation. Just det, precis. Så det kan du göra. Jag kan bete mig lite svinigare framöver. Ja. Tack vare det här. Jag tänker, det är ju Tobias, han är sånt. Inte Krang. Nej, Krang. Och så stiger jag här då i level. Och nu kan jag så alltså välja att få ett nytt trevlig superability, så vi kallar det. Och även få levela upp min karaktär med en av de här brickorna som ger mig en specialkraft. Jag får dra 2 stycken och välja en. Vi slutar av min turn och ja, jag har ju gått och jag har slagits. Så att det är bara att packa ihop, rulla om, ny mana. Slänga korten, dra nya och börja fundera på vad jag ska levla. Jag har fått välja mellan 2 stycken såna här nya egenskaper. Mm. Den ena är att jag kan sänka försvaret på mina fiender som jag slåss mot med en. Och den andra är att jag kan få tillgång till en mana token. Och den här kan jag också använda och flippa tillbaka. Så att jag kan nyttja den här flera gånger under ett dygn. Ja. Och det låter ju som en skön grej. Jag känner mig dragen till mana. Ja, det är mycket, mycket magi som sprutar ut ur dig. Ja, det är det. Och det är ju faktiskt otroligt bra i det här spelet. För att korten blir ju så mycket kraftfullare när man kan ja, verkligen sätta till det där lilla extra. Den där extra lilla kristallen. Ja. Lilla blinget. Så att jag tar nog den och då kan jag alltså välja att få en kristall av valfri färg där i min tur. Mm. Som jag kan använda. Och här tar jag även Stout Resolve. Någon så här beslutsam ståndaktighet. Eller vad var det? Ja, men något sånt. Den är väldigt flexibel i alla fall. Jag kan förflytta mig 2 steg. Jag kan få Influence 2. Attack 2. Block 2. Och så kan jag supercharge den med grön. Som är min favoritfärg i det här spelet. Och då kan jag flytta med 3 och attackera 3 och ja, och så vidare. Ja, det är mycket bra. Och den här effekten kan jag även pumpa upp om jag slänger ett sår. Så att skyddskort landar överst och den här dyker väl upp här som en liten förmåga. Och den här hamnar i en slags kollektiv förmågebassäng här som man kan välja från. Man kan dricka ur. Ja. Ja, vad härligt. Då är det Jimmys tur. Jimmy. Sabba inte nu, Jimmy. Låt oss få njuta av dagens friska ljus. En röd. Aj. Det är en vit, så vi får dra 2 till. 2 till, då är det snart slut på det roliga. Kommer du upp lite rage där? Passande nog. För nu kommer du spåra ur. Nu kommer jag balla hjärnet. Jag är väldigt sugen på levla. Och blir inspirerad av ditt levlande. 7 poäng bara. Jag tycker det känns som en billig byte. Ja, fast det har ju kostat 2 turer också. Jag klubbade ner en orch och fick 2. Ja, men en orch. Du är ju en orch. Du sa väl bara att han var väl en läggman. Du ser ju också helt galen ut. Det är klart att han bara... Jag hittar väl ett annat stenröt sen någon annanstans. Ja. Ja, nej, men jag spelar hur som helst. Spelar jag Mana Draw. Supercharger den med lite vit mana. Och då får jag alltså ta en passande nog, ta den här tärningen, den här svarta tärningen, och ändra den till en färg som jag önskar, och det är röd. Så då tar jag 2 token. Det är en förgänglig version av mana. Precis, det är inte den här dallrande gelé-varianten. Nej, utan eller det är den. Det här kanske är lite mer pulver-varianten. Och det här är lite så här, Nej, det där är kristalliserat. Det är stenhårt. Ja, den är stenhårt. Okej. Så det är bra. Då har jag ju 3 ställen. Då behöver jag bara ta mig dit också på något härligt sätt. Och då ska jag gå 3 steg. Då spelar jag Improvisation.
Då behöver jag bara slänga ett kort från min hand och då får jag gå 3. Då slänger jag Promise som verkar lite så fjantigt. Ja, ett handslag. Som... Ja, Influence 2. Det har jag bättre saker som jag kan influera med. Våld bland annat. Så, då får jag den här. Mm. Eller får jag den här och den här. Jag lägger den där. Och då får jag 8 points. Jesus. Den här röda ska inte slås om, men den vita ska jag göra. Den blir vit igen. Du går upp en dubbel level. Dubbel levelar. Det är tufft. Ja, då har jag alltså tagit en kraft som gör att jag får en extra fame ifall jag inte använder mig av mitt posse. Alltså en unit då. För att antingen ta skada istället för mig eller att de blockerar åt mig. Utan då kan jag slå ihjäl. Ensam är stark. Ensam är superstark. Och så får jag ta en sån här grej. Ja, en sån god bit. Den här såg jävligt spännande ut. Mm. Magic Talent. Jaha, den tar jag ju garanterat. Lightweight-varianten är att om jag slänger ett kort, vilken färg som helst, då får jag spela ett av de här spellkorten i den här färgen. Om jag slänger ett vitt så får jag spela den vita. Magin. Ja. Som att den var din. Som att den var min. Men ifall jag spelar super-varianten, alltså offrar jag en blå... kristall. Eller tärning. Eller, ja. Mm. Jelly eller kristall. Något sånt. Jag ska fortfarande slänga ett kort. Men då får jag ta ett av spellkorten. Ja, det är riktigt bra. I den färgen. Så det är ju helt fantastiskt. Det gör mig mycket glad. Oj, fyller på här borta. Och jag drar upp till 6 kort. Och varje gång man får en sån här förmåga så lägger man det alltså överst på högen. För att när man drar kort så ska man alltså få det där kortet direkt. Vi gjorde lite fel när vi körde för vän av ordning, men vi har åtgärdat det. Ja, absolut. Absolut. Jag har tagit hand om det. Allt annat har ju varit helt korrekt i det här spelet, så att vi vill ju inte tumma på... Vi vill inte tumma på... trovärdigheten. Precis. Jag tänkte säga analiteten. Det är fel. Ja, nej, men vi försöker verkligen. Vi gör vårt bästa för att spela helt enligt reglerna. Men vi kommer ju säkerligen ha missat en hel del grejer. Så att, var inte för hårda mot oss. Nej. Om vi har gjort fel, mejla till Tobias. Ja, men Krang, han fortsätter att utforska. Jag spelar mitt marscheringskort. Tar en sån här grön manakraft så att jag får 4. Och så skuttar vi hit och utforskar. Nu ska vi se vad för spännande som döljer sig här då. Vi har ett sån här trollkarstorn, ett Mage Tower. Som lockar... Dessutom är det en vild orch här också som härjar. En slags häxorch. Giftig sådan. Mm. Och en liten by återigen. Och en sån här lila token då. Till det mystiska trollkarstornet. Jag pizzar in 2 momentsteg till så att vi får se vad som döljer sig i det här mystiska trollkarstornet. Jag får offra mig att jag kan använda det här som en range attack. Jag är så nyfiken. Jag kan inte motstå. Det är stort. Då får vi se då vad vi har här. Vi har en... Oj, det ser ut som någon slags superstor lus med magiska krafter. Åh gud, så vidrigt. Ja, jättekonstigt. Och där väljer jag att avsluta min tur. Jag slänger mina kort här och rullar om en tärning. En röd. Rått. Och sen så drar jag tillbaka min hand och lämnar över till... Jimmy! Ja. Vad kan han hitta på idag? Det lilla svinet. Nu får det inte vara... Nu... Blir det en blå? Då blir det ett till. Då är det slut nu. Då har han ju tömt leken, Jimmy. Det var precis att vi kom undan med att han utannonserade End of Round. För det gör han ju antingen om hans lek är tom när det är början av hans tur. Eller om han behöver dra kort och det inte finns något att hämta. Mm. Så att... Nu vet du att vi har 2 omgångar på oss innan det blir natt. Ja, men då så. Lugnt, skulle jag säga. Ja, men det kan vara ganska skönt att veta att nu kan vi bara fräsa på med allt vi har i princip. Absolut. Ja, då går jag alltså 2 steg. Och koncentrerar mig för lite skön jellymana.
och använder min nya Magic Talent för att ta Winds of Wind, som gör att jag kan springa runt. Pärla. Ja, kan springa runt hejvilt här. Jag får gå mer eller mindre gratis. Alltså, det är lite schysst. Ja, eller nej, inte riktigt, men jag kan, om jag spenderar 1-5 rörelsepoints så får jag gå 1-5 steg. Och det är ju i princip gratis. Speciellt på natten, när någonting börjar bli så dyrt. Utom öknen. Och det här lägger jag också på då. Ja, men Krang, han går nog till byn. Jag kör nog med en sån här Stout Resolve. Det här nya kortet som jag fick. Traska dit. Och sen så använder jag en grön mana från min sån här lilla specialkraft. Jag flippar den. Och då har jag alltså ett steg extra att ta. Och om jag slänger ett kort så får jag 2 extra. Så 3 totalt extra. Härligt. Det gör vi. Vi slänger det här Crystallize-kortet. Och då har jag alltså 3 stycken movement-poäng. Och då väljer jag att utforska. Det har blivit lite min roll, kan jag känna här. Utforskarrollen? Ja, jag tänkte jag skulle ta över den sen. Okej. Okay. Eller så, jag behöver inte ta över den, men så du får göra... Det här är ett kloster som vi kan bränna ner. Det här är ett trevligt kloster som vi kan besöka. En sån här fiende här. Oj, han ser ju fruktansvärt elak ut. Han ser riktigt oskön ut. Och jag stannar till i byn här nu och tänkte att jag skulle rekrytera någon av de här trevliga herrarna. Ja, det är ju bara den här thuggen som rör sig i de här kretsarna. Så att vi skaffar oss en thug helt enkelt genom att betala med en rootless coercion. En rootless coercion. Lånar en mana härifrån då. Och då är vi uppe i influence 6. Och det räcker för att kunna köpa den här rackan. Den sjunker tyvärr här i graderna. Men jag har en liten följeslagare med mig. Ett riktigt råskinn. Det är väl flera råskinn till och med? Ja, det är faktiskt blir bra. Ja, det är skithärligt ju. Det är bra, de kan nog offra sen till den här brutala herren. Som får fri lejd. Och sen så, ja. Kallar jag en dag. Ja. Och slår om en tärning. Åh, vit, bra. Vit. Och nu är Jimmys tur. Och han har inte så mycket att göra än att säga att nu... Är det slut på kalaset? Är det slut? En sista runda. Men då spelar alltså mitt nya Winds of Wind. Oh. Tar en vit kristall. Och då får jag gå 1, 2, 3 steg. Då svävar jag fram här. Till byn. Och väl där så... Dels hotar jag någon. För 2 influence. Och sedan spelar jag de här då. Ytterligare 2 influens. Och hota till mig... En scout. Men du hotade ändå ganska trevligt. Du sjunker inte i graderna, så att säga. Nej. Smyghotar lite. Precis. Blänger mig till en scout. Nu har jag inga kort kvar. Så att jag kan inte... Då kan jag inte göra mig. Jag ska däremot rulla om den här. Till en röd. Mycket rött. Nu ska det komma en ny sån här rackare. En till Magic Familiar. Lite sådär blandat, känner jag. kunde varit sämre, men det kunde också varit bättre. Ja. Ja, då ska vi se vad Krang skittar på. Och han vill ju gärna go out with a bang, känner jag. Så att vi går nog tillbaka, faktiskt. Hit. Backwards, man. Ja, vi backtrackar genom att använda det kortet. Och sen så vill vi förstås, vi vill ju slåss mot den här häxan. Gift häxan. Häxan, precis. Vi kan inte ta ner henne på någon slags range, tyvärr. Däremot använder jag min sån här rackare till att blocka. Han blockar 3, slipper vi allt giftskit. Mm. Och sen så öser jag på med en improvisation. Som jag tar en röd sån här mana till. Och då kommer jag upp till attack 5. Som är vad som behövs. Härligt. Om jag inte läst någonting fel. Antagligen inte. Tror jag såg riktiga sidor. Jag såg om det. Jag läst allting helt rätt här så... Så
Är du död nu? Jag är ledsen. Äntligen! En till trofé till Krang. Ett till skelett och bara kasta över axeln. Kastar. Och då går jag upp i level här. Woho! Och då har jag alltså möjlighet att ta en till kompis med mig på mina äventyr. Då är dagen över, Emil. Då är dagen över. Då får jag inte använda mina nya kolakort som jag fick. Nej, nu shufflas allting tillbaka igen. Det kostar olika för att gå nu. Vi ska också dra nya sådana här taktikkort. Tar vi bort de understa korten här. På Jimmy-korten? Ja, på korten. Fy fan, äckligt. Och Jimmy har en vit kristall där för den här korten. Åh, du har en tre vita kristaller. Försvinner alla följeslagare. Nu börjar jag snacka en massa utten swordsmen och guardsmen.